Gamla Ullevi och match mellan IFK Göteborg och Mjällby inför 5758 åskådare. Och alla hade nog inte huddit in innan första målet kom, för ett av tidernas snabbaste allsvenska mål skulle härmed följa. Vi såg avsparken där IFK Göteborg, och det skulle dröja ungefär 10 sekunder innan Göteborg satte 1-0. Vi ser Daniel Sobralense få till en klockren träff. Mattias Asper har nog aldrig släppt in ett så snabbt mål någon gång. Janne Stare och övriga göteborgare glada förstås efter den smakstarten. Vi tar dem igen, vi ser avsparken och så bollen ut till Sobralense. Hans tredje för säsongen och säkert hans snabbaste någonsin. En härlig start för Göteborg som kommer ju från en seger i bagaget och kanske är lite på gång nu, lite mer självförtroende. Men Mjällby kunde komma igen och skapade en hel del chanser. Här är den första då i den åttonde matchminuten. Vi ser en nick där av Craig Henderson. Och även Victor Adelius. Ett inlägg där, två nya bekantskaper i Mjällby. Då går vi in en halvtimme in i matchen och ytterligare ett Mjällby-anfall. Marcus Ekenberg, han var pigg och framfus i den här matchen. Här en fin språngskalle strax över. Han skulle skapa en hel del oreda för Göteborgs försvaret. Och sen skulle Göteborgs anfallspar Daniel Moberg Karlsson och Tobias Hussein oroa en hel del. Vi ser den första möjligheten här i 33 minuten. Och bollen i ganska dålig vinkel sen rullar över kortlinjen. Daniel Moberg Karlsson. Vi ser först Hussein här. Han når ju inte riktigt bollen, Moberg Karlsson. 40 minuten, nästa Göteborgs chans. Och det är Moberg Karlsson och Hussein igen som är framme. Och där är ju Moberg Karlsson med ett Mjällbyben i vägen. Göteborg fortfarande i 1-0-ledning och det är en rättvis sådan. Lite mer blåvitt chans och spelmässigt i den första halvleken. Men ändå skulle Mjällby hinna med att kvittera innan halvtidsvilan. Vi ser Per Eriksson där. Bollen tillbaka in i straffområdet och Eriksson som inte tvekar, och det är 1-1. Per Eriksson, den forne Göteborgsspelaren som låter bli att jubla då när han gör mål på sina forna klubbkamrater. Men det står med livat på Mjällbybänken med Peter Svärd och kompani. 1-1 inför den andra halvleken. Och den börjar med ytterligare ett Sobralense-mål. Där får han ner bollen lite tursamt och sen kan han slå in nästa möjlighet. Och på returen då kan han fixa till 2-1. Sobralense tvåmålsskytt. Detta är den 58:e minuten. Moberg Karlsson ett inlägg. Och Sobralense uppe på 4 mål nu under säsongen i Göteborgs tröjan. Och då såg det ut igen som att Göteborg skulle kunna rycka ifrån i den här matchen. Men Mjällby gavs inte. Det skulle bli 2-2. Och det var Magnus Ekenberg på det här inlägget från El Kabir. Håller han sig framme och utan pardon sätter han kvitteringen. 10 minuter efter Göteborgs ledningsmål så är det kvitterat. Marcus Ekenberg 2-2, matchminut 69. Ekenbergs tredje för året. Och skulle årets Göteborgstrend fortsätta då, att man tappar ledningar och tappar poäng? Nej, det skulle bli en seger och den grundlades här i 86 minuten efter den hörnan. Pontus Farnerud får till ett skott. Lite tursamt passerar ju samtliga spelare och lurar även Mattias Asper. Pontus Farnerud 3-2 i 86 minuten. Och Mjällby orkade inte komma igen
på den kallduschen, utan istället så skulle det bli ytterligare ett IFK-mål i den 90:e matchminuten. Vi ser Hussein där, fälls av Henderson och straff för IFK Göteborg. Och Stefan Selakovic ska ta hand om den, ordinarie straffläggare för Blåvitt. Och han ska också spika slutsiffrorna. 4-2 till IFK Göteborg, som därmed tar ytterligare en trepoängare. Börjar röra på sig nu, kanske har fått lite mer självförtroende. Göteborg passerade Mjällby i tabellen i och med den här segern. IFK 24 poäng så här långt. Och börjar klättringen mot mittenregionerna. Mjällby stod kvar på 23 poäng.